Welcome tillbaka! Dags att göra en ny sektion på min sida. Vi stötsar in i Elementor och Wordpress. Jag har min sida här. Det är den jag vill greja med. Strålande. Edit with Elementor. Det jag vill göra nu är en liten enklare sektion som ska finnas här. Det ska vara en bild och en text och så ska det vara en liten bakgrund med lite shape borders på tänker jag. Jag vill ha en bildsektion och en textsektion. Alltså två stycken sektioner. Så jag lägger till två sektioner. I den ena sektionen så vill jag ha en image. Så jag drar in en image där. Bilden jag vill ha väljer jag. Den där tjejen blir fin. Så i den andra delen vill jag ha en liten heading. Och efter headingen så vill jag ha en liten text under min heading på det där sättet. Här har vi lite text att börja med. Jag kan väl ta och fylla på med lite mer ipsum text. Något sånt där. Det är alldeles på tok för mycket. Ta bort en hel del av den där texten. Det var tre paragrafer av någonting som jag pastade in. Så mycket slask text vill jag nog inte ha. Cirka så där. Mycket text kan väl funka lite bättre tycker jag. Så där. Om vi tar och tittar på min text som jag har nu. Så den vill jag ju ha en annan färg på. Men för att börja med så tar vi och säger att vi vill ha en annan färg på min bakgrund. För den här bakgrunden vill jag ska vara blå. Så jag markerar hela min kolumn där. Trycker på Style och säger Background på den här grejen ska ha en färg och den färgen är min mörkblå färg. Nu börjar sektionen se ut lite mer som jag hade tänkt mig. Texten här borta den funkar inte som grå längre. Den texten vill jag ha till vit så jag markerar texten. Trycker på Style. Text color. Väljer den vita färgen. Lite sådär hade jag tänkt mig att den där skulle se ut. Bilden här den tänkte jag vi kan greja lite grann med. Jag klickar på bilden. Eh, här har vi då image size som vi har nu. 1024 är den satt på. Vi tar och minskar den till 300-300 eller kanske en liten thumbnail. Den där bilden tycker jag inte stämmer i den storleken som, vill, som, som finns här. Jag vill ha den lite lite mindre. Då finns det ett val som heter custom också. I custom-storleken så kan jag skriva in hur stor jag vill att den här bilden ska vara. 400-400 exempelvis. Ja, precis så där tänkte jag mig att bilden skulle vara. Kanske är den lite liten. Vi drar till med 450 gånger 450 och Apply. Bilden är helt kvadratisk så det är därför jag kan veta om att jag ska ha samma siffror på båda ställena här. Vidare så min bild. Jag vill ha den lite rundade hörn. Dra till med eh, exempelvis en bordradius radius på 20. Ja, då fick jag lite rundade hörn. Det blir jättebra där. När jag hovrar över bilden vill jag ha en liten animation. Så med bilden vad trycker jag på hover. Och eh, jag får då upp massor av olika val vad det gäller hover effekter för den här bilden. Jag vill att den ska shrinka exempelvis. så där ja då ser man att man har dragit musen över den. Så shrinka på den där blir ganska bra. Så. <tills> Om vi tittar på header-delen här uppe så hade ju den lite sådana här grejer. Jag vill ha något liknande på den här sektionen. Så jag vill ha en tom del som ska ge mig en liten sån här effekt här bakom så jag lägger till en ny sektion. Jag vill flytta den här sektionen och lägga den ovanför. Jag kan trycka och hålla på den här. Jag trycker och håller på den och kan då dra den dit jag vill ha den och flytta den sektionen dit. Markerar sektionen. Jag vill att den här sektionen ska ha en bakgrundsfärg. Jag vill ha den här blåa bakgrundsfärgen så jag markerar den Mörkblå bakgrundsfärgen. Vidare så vill jag att den ska vara lite större och speciellt ha en shape divider. Shape dividen som jag vill använda mig av i det här fallet. Det finns massvis med olika shape divider så jag har tittat på dem. Det finns en som heter Tilt Opacity. Som påminner väldigt mycket om den vi hade där uppe. <clears throat> Höjden på min sån här kan jag då ställa om jag vill ha den lite diskret. Eller om vi vill markera alltihopa så kan jag säga att hela den här grejen ska ha en höjd. Låt oss säga att höjden på den här ska ha en min height. 400 blir lite mycket. Vi kan väl säga något sånt där kanske. Och så markerar jag att stilen på min sån här shape divider. Då kan jag då sätta stilen hur stor vill jag att min shape divider ska vara. Jag kan då Matcha in det här så att det blir precis perfekt. Man behöver inte jättemycket saker för att göra en ganska stor effekt faktiskt. Den här shape divider tycker jag funkar ganska bra. Jag tycker dessutom att shape divider är ganska bra så jag tar och högerklickar. Duplicerar den här sektionen. Tar min duplicerade sektion. Drar och släpper den under till. Nu är det den under jag vill greja med. och Det jag vill göra här är att shape dividern ska ju inte vara topp. Den ska ju vara bottom nu. Jag kan flippa den här för att få min shape divider att gå åt andra hållet. Men det jag vill göra nu är att jag vill inte ha någon shape divider där. Vi kan dessutom se till att ha samma värden på den. Jag har, här, jag har här en topp som är tilt och 38. Om vi tar bort den där och säger istället bottom. Tilt och 38. Nej, det var ju den som var 38. För att få de här precis riktiga så kan jag då stega mig fram så att jag får precis rätt så. Jag har vi gjort en sektion här och eh, den sektionen innehåller eh, en bild med lite effekt på. Jag har en text, eh, textdel och så vidare här. När jag tittar på den här sidan så tycker jag nog att den här texten är lite mycket. Om vi tittar på texten så tittar vi lite närmare bestämt på typografin och ser att det här är body text som vi har där. Jag tycker body texten är lite mycket. Jag vill ändra den här texten till att vara lite mindre. Om jag går till min site settings. Global fonts, Väljer min. <coughs> väljer min body text och ser att sizen på body texten är 1,3 ms. Om jag ändrar den till 1,1 EMS så tycker jag att texten verkar stämma mycket bättre. Så 1,1 EMS blir bra. Update på det där. Stänga Site Settings. Hoppa tillbaka till Dashboarden. Gå till sajten. Och sajten ser ut så här just nu. Jag har min meny med hover-effekten jag hade tänkt mig. Jag har min Hero-sektion som faktiskt kan göras lite större ser jag. Jag har min Icon-box här med lite effekter på den här och jag har min splitter nya sektion med shape dividers upp till och ner till. Lite text och en bild som shrinkar sig när man minst anar det. Så där. jag tycker det här får räcka alldeles utmärkt för den här relativt enkla sektionen. Vi gör fler sektioner om en liten stund. Tack så länge. Hej på Sveis!